saker gör att man tycker att det är besvärligt att göra det. Okej, det kanske han hade tyckt, men att jag skulle reagera med att jag misstrodde, alltså att man misstrodde och att jag skulle liksom utgå från att han skulle bli lurad av honom. Att han fick med sig, att han fick med sig morfar på tåget, att hon också höll, alltså höll med att jag hittade på honom. Ja, i och för sig, jag tycker att när vi satt på tur man hand, då kunde hon väl ha sagt någonting. Men hon backade ju upp honom till 100% alltså, liksom, jag pappade det viktigt för dig, men det är det inte för dig. Thank you.
Skogskyrkogården.